Lagi pada ngumpul di rumah Po Ika. Kita main bingo. Happy. Terus Po Ika ini masak kentang, kalkun, salad, ada saus cabai ABC. Yang simpel-simpel aja cuy makannya. Ini saus bearnaise sauce. Ini Po Ika ngambil pahanya bangsa benih. Hej hej! Hai, ada Happy kol, New Year! ada kaviang, Nu får du skydda dig så att du är med på bild. ada Ani. Siapa itu? Ada Ted, ada Bang Roger. Happy New Year. Happy New Year! Tuh kita makan kalkun. Mantul. Ini Kapia bikin salad udang pakai avocado, alpukat. Ada jeruknya, tomat, ada paprika. Mantul. Pas banget sama kalkun. Det är de som ringer när de Ini ettans kalkunnya bingo. tuh. Ayo Bang Roger belah. Fia vill ta den, så inte Ted äta upp den. Oi då. Fia vill ha den. Den är liten. Det är bra. Ini apple pie. Ini strawberry pie buatannya bangsa benih, dimakannya pakai krim. Yuk kita cobain yuk. Gustav, du som har kärlek mig lärt. Åh, Carl Gustav, ljuva Carl Gustav, ljuva ditt namn är mig kär. Ada yang cemburu, ada yang cemburu. Rätt under linden skön, så skönt man vilar på. Men att luta kinden på sin vän är bättre. Carl Gustav, kärlekens tuva du är. Carl Gustav. Hur många är det som vill ha alkohol i bubbel? Öppna. Jag kan ta 3. Ingen. Ingen. Alltså det kommer inte. Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt Om du väntar år! lite, jag ska ta upp Gott nytt år! Mika, Gott nytt Mika, år! nu tar jag flaskan. Ja, vänta. Kommer det? Naman! En till! Ada yang masang apa Var det namanya? bara du och jag, Roger? Det kommer inga. Annie, vill du ha alkohol? Vad sa du? Vill du ha champagne? Ja. Lite grann. Rislikta eller vad heter den? Men det kommer ju Tar inga. vi den här då för alla andra? Ja, det är ju inga sådana här. Jo, det var där. Var? Andra sidan. Kolla på sidan. Där, det är någon sån här. Mika, Ya. nu tar vi alkohol igen. Happy New Year! Yeah. Woo!
Här är de utan alkohol då. Det här är alkoholfri. Ja. Om du vill ha med alkohol så finns det alltså kvar också där. Du där är din. Det är frost. I gräset känner man. Ja. Står ut för varandra ett årtionde till. Hoppas alla som vill ha nästa år blir verklighet. Ja. Vi kan spela igen nästa år om du vill. Ja. Kan fortsätta spela nästa år. Happy New Year! Oj, det syns inte! Vänta. Det syns som en rock. Ja, vad heter det såna? Det kanske inte tänds. Kom, vi säger Happy New Year 2020! Han har skjutit upp en månadslön. The next day. Ja, då, det var ju något annat problem. Ted vinkar! Kanske behöver hjälp av en Linus. Hej Karl! Hej Karl! Oj, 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 oj! Men han är inte rädd alltså, lilla Ted. Han är ju med tryggheten själv. Ja, precis. Du kan gå in där väldigt fort. Hej älskling. Här är jag är en ängel. Ja. Även om ni inte ser mina vingar. Nej. Vingarna är ju under den. Ani. Kita nunggu Kapia belum datang-datang, dia lagi ke Blood Walker. Hur går det Ted? Var det roligt? Kommer du stanna? Ska du åka ruskarna nu? Lagi? Mamma kommer aldrig. Nej, kanske hon är upptagen. Ja! Säljer du något glass där? Ja, Vilken smak? Kan jag få nuggets? det finns inga nuggets, det är bara glassar här. Men du, det är ju kallt. Jag vill ha varma nuggets. Kanske korv med bröd? Det finns alltid saker här. Jag får nyponsoppa då. Varm nyponsoppa. Lagi apa? Lagi main-mainan jualan. Det kostar 20 pengar. Katanya Men jag har harganya glömt 20 plånboken. kronor. Men det gör ingenting, du kan göra på låtsas. Du Okej. kan beli på låtsas. Så, Katanya kamu bisa bayarnya bohong-bohongan. 20 Roger pengar. ska sätta nippon soppa. Vad vill du soppa då? Blir det bra med halsduken så? Ja. Hej, Tante Fia kommer! Ja, nyponsoppa. Jag vill ha med. Oh, ja, det är kallt. Den var god. Tack så mycket. Jag kommer. Ja, jag kommer! Jag jobbar på ICA. Jag jobbar på ICA. Ja, jag vill ha en vaniljglass, tack. Okej. Mm. Men då kostar det så här. Okej, 5 pengar är många. okej. Här pengarna. Så, Nej, det var lite pengar. Det var jaha, 5. 5. Det måste vara jättemånga. Det är kallt. Jag har inga fantar. Jag ska få en vaniljglas. Det blir inte ens en minusgrad. Så det är jättestort. De närmaste 10 dagarna så blir det inte minus en enda dag. Det blir minus en Oh, vad gott! Men alltså trampa. Det här är ju Gott, gott. Nu är kvinnors tur. annars blir det plusgrader även på Älskling, din tur.
Okej. Vill du köpa någonting då? Ja. Det finns ju Linus. Ja. Vad vill du ha? Vad vill du ha? Köpa sån här isbergs... Nej, inte isbergs. Salladskål som är lite sur. Vad kostar den då, Carl? Ted? 20. 20 kronor du ska betala. Men det gör ingenting, du kan ta med stenar. Jaha, jag kan ha stenar. Vänta då. Ah, jag springer. Nej, han springer! Han betalar inte! Han betalar inte! Nej, han betalar inte! Jag undrar vem som kommer tröttna först. Ja, vi fångar suvarna! Skicka honom till polisstation. Vänta! Jag är journalist, jag frågar bara. Varför betalar du inte då till Ted? Nej, men jag glömde plånboken. Oh no! Ja, men du kan säga till att du har inga pengar. Jag sa Så det. han kan... Men du kan hamna med stenar som är också på stenar som är på pengar. Aha. Men går det bra med kreditkort? Eller kan jag med... Jag har Apple Pay. Jag betalar. Eller med Swish! Kan man betala med Swish? Swish. Titta, du Så. fick pengar i sallad. Tack, jag fick Så, pengar. du ska betala till honom då? Okej. Okej. Tack. Så, Tack. vem står nu? Han får det. Här får du! Får jag ännu mer? Salladen! Det vill du som sa. Sallad, ja. Sallad, sur salladsskål skulle jag ha. Din pappa köper något. Nej, jag är nöjd med den nypan som får. Mamma! Vill du köpa? Okej. Nu är mammas tur att Jag vill shoppa. ha ett kaffe med mjölk och 2 sockerbitar. Kaffe med mjölk och 2 sockerbitar. Ja. Det blir en cappuccino. Kan du lägga dem där så länge? Ja, men alltså, de 10 närmaste dagarna enligt Apples väderapp så ska det inte bli minusgrader en enda dag. Nu är Carl Sofias tur, ska handla på kiosken. Ja, det blir ungefär så. Det blir alltså Carl, vill du köpa någonting? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Det är inte alls. Men det blir inte minus. Jag vill ha glasshamburgare på mig. Glasshamburgare på mig. Det är de första 10 dagarna. Det är inte säkert att det blir minusgrader. Oj, vad mycket pengar. Och jag vill ha en korv och bröd. Och sen, men kan du ta det? Va? Ja, ketchup med senap, ja. Oj, han kommer bli affärsman. Ketchup och senap. Ketchup och Jag senap. vill köpa korv och bröd. Vill du ketchup och senap? Här får du. Men det kostar... det kostar så... Åh, vad dyrt det var. Hey. Då var det slut. Nu är stängt kiosken, va? Nej, det var stängt nu.